tänket där. Du kanske klarar dig lika bra ändå. Om du lyssnar nu så ska jag ge dig ett råd. Den som spår, han har till slut bara pengar kvar. Köp upp dina pengar innan de tar slut. Den som bara har pengar måste köpa sina vänner. Så jag slipper dina pengar innan de tar slut. Så att de tar slut. Som du spar. Och varför har du det? Är det till semestern 20 dagar? Men du ska få